Hon klev av eftermiddagsbussen vid Larshem som uppgjort var en varm slotterdag 1961. Astrid Thomasson. Hon hade svarat på en annons om hushjälp. Från Kristinefors hade hon rest med byte i Torsby och Hagfors och nu var hon framme. Dröjande in till sin koffert, över sig given i landsvägskanten. Storvuxen var hon och vit, varm och svett i svart vinterkappa och filthatt. Folk i gårdarna undrade säkert varför främmande kvinnfolk. Arvid Sundström hälsade henne välkommen till bygden. Hon klev ombord i hans flatbottnade eka. Såg sig kring sjölandet. Trollsländer vilade på relingen, lättade i vindblått skimmer. Västsidan låg i skugga under Blaskoberget. Från Blaskobergets topp kan den se ända till Norge, sa Arvid. Och på alla vallar syntes härståg gå fram, myrsmå figurer kring de solbrända gårdarna. Komna till Käringnäs hade de hunnit bekanta sig. Arvid hade redogjort för hus och jord, kor, katter, släkt och grannskap. Så gick de sig trötta fägatan upp igenom det skummande älggräset. Och där stod Sixten redan klar med repliken. Nu har du fått god hjälp till att trampa ner höet i ladan. Och i Jonhål stod bordet dukat. Uppkokt gädda i kaviarsås med renaste snöboll och sällskapsärter. Syster Ester och småjäntorna hennes hade plockat smultron och hjälpts åt med att piska grädde. Astrid blev stående påklädd rätt upp och ner i det grönsåpsdoftande köket. Hon såg sig runt väggarna. Ovan bäddsoffan satt en färsk bonad med blåklint uppstiftad. Nystärkta gardiner i fönstren, spisen blanksvärtad och gårdagens tidning under katternas bläckbunkar. Amerikauret tickade och gick. Ännu fanns ingenting att längta bort ifrån eller fästa sig vid. Här ska du vara hemma, sa han. Här ska du koka och bo.